Hej, Pelle-Eva där. Jag är VD på Svenska Oracle. Just nu händer det otroligt mycket spännande inom data. Allting inom data management. Vi lanserade vår data science-plattform för ett tag sedan. Self-service analytic via AI machine learning, där vi jobbar i projekt med i princip alla industrier inom Sverige. Det är alltifrån finance till retail, vi har telcos, automotive och så vidare. Vi vill gärna träffa dig kring och diskutera såklart era utmaningar, men även berätta vad vi gör inom området och se vad vi kan göra tillsammans. Se till att ta kontakt med några av våra representanter och så möts vi. Ha det bra, tack så mycket, hej!